Mikael Tellqvistin kaudesta ei tullut aivan sellainen kuin mitä mies oli itse suunnitellut. 30-vuotias ruotsalaismaalivahti siirtyi 8 Pohjois-Amerikassa vietetyn kauden jälkeen peliajan perässä Venäjälle, mutta löysikin itsensä lopulta marraskuussa Raumalta. Vaihtokauppa Kasanin matkanneen Petri Vehasen kanssa on ollut kuitenkin onnistunut ja SM-liiga on osoittautunut uudeksi mieluisaksi tuttavuudeksi. I SM-liiga så jobbar man mer för varandra tycker jag. KHL är mer individuellt, kanske mer individuellt skickliga, det är mer framåt, inte så mycket hemåt. I KHL kunde det bli mycket 3-1, 2-1, så det är svårt att vara målvakt i KHL om man inte är van med det spelet. NHL och finska ligan är ganska lik tycker jag, man jobbar hårt och man jobbar för varandra och blockerar skott och sådana grejer. Så att, nej, det, hoppningsvis kommer den här ligan passa mig väldigt bra. Tellqvist on kehittänyt vuosien varrella omintakeisen torjuntatyylin, jota on vaikea saada mahtumaan mihinkään nykyisiin kategorioihin. Ja, nej, jag vet inte. Jag försöker lära mig av alla målvakter som jag har spelat med. Då har det blivit en bra mix då, av de alla målvakterna. Sen blir det lite finsk stil här snart också på min tid också. Det blir nog bra. Tellqvist on kuulunut koko 2000-luvun Ruotsin maajoukkueen vakiokalustoon, useimmiten tosin kakkosmaalivahdin roolissa. Palkintokaapissa on muun muassa olympiakultamitali Torinosta. Muut urakohokohdat löytyvät 10 vuoden takaa. 2 SM-guld med Djurgården var tietysti väldigt stort också, för det var länge sedan Djurgården vann då, när vi vann då. Och när jag var med i OS-laget är också stort naturligtvis, även som jag säger, bara spela en match. Men det var stort också, speciellt när vi kom hem naturligtvis och sådana grejer, mottagningar som vi fick av det svenska folket. Så det, hockeyn är ju lika stor i Sverige som den är här i Finland och det betyder otroligt mycket för Sverige. Vad vill du uppnå ytterligare i hockey? Jag vill vinna, det är mitt största mål. Sen var någonstans eller hur man gör det är mål man har, måste man ha tycker jag, när man spelar hockey. Slutspelet har alltid varit en favorit så att jag hoppas verkligen vi kan gå långt här i slutspelet med Rauma. Där har jag en tendens att höja mig lite grann så att jag hoppas det blir så i år igen.